Nej, jag har gjort ett par gånger. Vad sa du? Jag har gjort ett par gånger. Ja, nu får du inte köra kul igen. Nu får du ta ett lugn. Ja. Nej, jag är inte farlig. Du satt bara redan för mig. Nu får du ta ett lugn så att du inte kör kul. Nej då. Vad ska jag göra med henne då? Hon har ingen cykel. Nej, hon får gå igen. Ja, vad menar du med det här? Ska hon gå, menar du? Är du så jävla snygg? Var nu så jävla snäll så du sätter henne på pakethållaren. Ja. Och skjutsar henne hem. Ja, nej, inte hem.